Vi ska läsa texten, evangelietexten från Lukas kapitel 12, vers 2-9. Ingenting är dolt som inte ska bli uppenbarat och ingenting är gömt som inte ska bli känt. Därför ska allt vad ni har sagt i mörkret höras i ljuset och vad ni har viskat i örat inne i kammaren ska ropas ut på taken. Till er, mina vänner, säger jag, var inte rädda för dem som dödar kroppen men sen inte kan göra något mer. Jag vill visa er vem ni ska frukta. Frukta honom som har makt att döda och sen kasta i henne. Ja, jag säger er, honom ska ni frukta. Säljs inte 5 sparvar för 2 öre och inte en enda av dem är bortglömda hos Gud. Ja, till och med alla hårstrån på ert huvud är räknade. Var inte rädda. Ni är mer värda än många sparvar. Jag säger er, den som bekänner mig inför människorna, honom ska också människosonen bekänna inför Guds änglar. Men den som förnekar mig inför människorna ska bli förnekad inför Guds änglar. Det här är helga oss i sanningen, ditt ord är evig sanning. Vi ska börja lite i Sefanjas bok. Är det, går det att höra? Vi ska börja i Sefanjas bok där den gamla testamentliga texten var ifrån. Det var ingen text som är så jättelätt att komma ihåg. Men i alla fall, den handlar om Guds dom över Jerusalem men också Guds dom över hela världen. På Herrens dag ska Gud stå fram till dom. Jag ska utgjuta min förbittring över dem, min vredes hetta, stod det. Till av min nitälskans eld ska hela jorden förtäras. Det står i Sefanjas bok om att Herrens dag är nära och att den ska komma med straff över jorden. Redan i de första verserna av Sefanjas bok står det: jag ska i grund förgöra allt på jordens yta, säger Herren. Jag ska förgöra människor och djur. Jag ska utrota människorna från jordens yta. Av min nitälskans eld ska hela jorden förtäras. Men varav kommer Guds straff här, hans vrede över människorna? Varför är det så oerhört hårda ord? Det kommer längre fram något om vad de har gjort i Sefanjas bok. De har talat lögn och gjort orätt. De har inte velat följa Gud trots att han kallar på dem. Vi har lätt för att förminska synden och tänka att ja, det som någon gör här eller det som jag gör, det är inte rätt, men det är ju inte så farligt. En lögn är ju inte bra, men det sker ganska ofta och det är så vanligt. Och trots att många ljuger så går det ganska bra för dem. De blir inte sjuka eller faller döda ner eller drabbas av något annat straff. En lögn verkar inte så farlig. Att vara olydig mot sina föräldrar eller mot överheten, det sker ju så ofta. Och inte brukar de som gör det få några stora straff från Gud. Han sänder inga straffdomar över dem. Han kan nog inte ta det så hårt. Och så drar vi slutsatsen att en liten synd kan inte vara så farlig. Det är ju inte så stor sak egentligen. Men det är just de här synderna som skapar Guds vrede som vi läste om. Straffet kommer som en följd av synderna. Och straffet kommer som en följd av att man har brutit mot Guds bud och inte velat lyssna till honom. Men då kan vi ju tänka, är det rätt av Gud? Visserligen har jag och alla andra syndat, men att förgöra allting, att komma och döma alla, både hela skapelsen och alla människorna, är det rimligt? Kunde inte Gud istället tala oss till rätta? Han kunde varna oss och liksom bättra på oss lite, så vi kunde bli lite bättre och så kunde det få rulla på så vi kunde fortsätta leva. Ja, vi kanske kan tänka ungefär så. Men när vi gör det så är det för att vi inte känner Guds natur. Vi tror att han är som en människa, som oss.
Vi tänker ju att om någon är riktigt dum och riktigt elak så är det ju illa och han förtjänar sitt straff. Men om någon är bara lite dum, ja då har vi ju överseende med det. Vi orkar liksom inte engagera oss i en så liten sak, det är ju inte så farligt. Men sån är inte Gud. Han är snarare raka motsatsen. Vi tycker om att om en synd inte är så stor och inte får så stora konsekvenser så är det väl inte så farligt. Men för Gud är synden ett brott mot Gud oavsett om den är stor eller liten som vi tycker. Oavsett om andra märker synden eller inte, om den påverkar någon annan eller om det bara är Gud som vet om den, så är den ändå ett uppror mot Gud, den allsmäktige. Synden är att sätta sig upp mot himmelens och jordens skapare och säga att jag gör som jag vill. Och det kan aldrig vara en liten sak. Det kan aldrig vara så att det inte spelar någon roll. Kanske någon frestas att tänka att Gud är småsint, han hakar upp sig på småsaker. Men det är inte heller rätt beskrivet. Gud är helig och det är en väldig skillnad mot att vara småsint. Att Gud är helig, det står på många ställen i Bibeln. Och det kan bland annat förklaras som att Gud är hel, kan man säga. Han kan inte gå emot sin egen natur. Han kan inte godta något som är mot hans rättfärdighet, som inte är i överensstämmelse med hans godhet och hans kärlek. Han är helig och fullkomlig i godhet och kan inte tåla något som är mot hans natur. Den som gör synd gör uppror mot Guds väsen, mot hans natur och mot hans egenskaper. Guds natur kan vi se i hans bud. Buden är ju levnadsregler för oss, hur vi ska handla. Men de är också en beskrivning av Gud. De beskriver Guds natur. I samband med att Gud ger sina bud till Israel så säger han: ni ska vara heliga, ty jag, Herren er Gud, är helig. Man skulle kunna säga: håll buden, för sån är er Gud och ni ska vara likadana. Men Gud är ju också kärleksfull och vi tänker lätt att den som är kärleksfull, han ska inte ta det så noga med andras fel. Den som är kärleksfull ser ju mellan fingrarna med småsaker och skulle inte straffa dem för sånt. Men att se mellan fingrarna med synd, det är inte kärlek. Det är istället orätt och en likgiltighet inför vad som är gott och ont. Och sån är inte Gud. Han är inte likgiltig för det. Han är helig. Han kan inte bortse från det onda och se mellan fingrarna med det. Därför reagerar Gud med vrede mot allt som strider mot hans bud. Det strider ju mot Gud själv och han kan i sin helighet inte acceptera det. För han är hel, han kan inte gå emot sig själv. Synden förstör på det viset den gemenskapen som Gud vill ha med varje människa. Gud har ju skapat människorna till sin avbild. För att ha gemenskap med honom i ett gott förhållande. Men varje synd gör gemenskapen omöjlig. Och eftersom Gud är helig kan vi också förstå att det finns ingen barmhärtighet hos Gud gentemot synden. Gud är inte barmhärtig mot synden. Gud står istället emot synden och den måste tas bort. Gud skapade ju världen god för att han själv är god. Och så ska han också rensa bort det onda som finns i världen för att han inte tål det. Syndens lön är döden. Det sa Gud redan innan syndafallet. Den dag ni äter av trädet ska ni döden dö. Det är straffet för att sätta sig upp mot Gud. Det är döden. Innan Moses skulle dö så varnade han Israels folk för att glömma Guds bud och handla mot dem. Och så sa han: ty Herren din Gud är en förtärande eld. Han är en nitälskande Gud. Alltså han är helig och tål inte synd. Hans vrede är över dem som syndar.
Och det är viktigt för att förstå texterna, det vi har läst här. Och det som handlar om den yttersta dagen. Det är att Gud inte kan låta synden passera. Hans heliga väsen kräver att rättvisa skipas. Och att synden måste få sitt straff. Så talar Jesus om den yttersta dagen, att han ska komma igen och döma alla människor. Hur ska då en människa som har syndat kunna bestå inför den heliga guden? Ja, det kan den inte. Människan drabbas av dom när en människa som har syndat drabbas av dom. Om du inte har blivit frälst från din synd innan domens dag, så kan du inte ha gemenskap med Gud. Hur skulle du kunna leva i himmelen med Gud som är helig om du har synd? Mose var ju på ett särskilt sätt en Guds profet. Han hade ett särskilt förhållande till Gud, kan man säga. Han var betrodd i hela Guds hus, står det på ett ställe. Han bad en gång till Gud: låt mig få se din härlighet. Men vad svarade Gud? Han sa: mitt ansikte kan du inte få se, för ingen människa kan se mig och leva. En syndig människa, trots att han är en sån god Guds tjänare som Mose, han kan inte komma inför Gud och leva. För Gud är en förtärande eld gentemot synden. Texten i Lukas evangeliet som vi läste, den började ju, vi ska läsa de två första verserna igen. Ingenting är dolt som inte ska bli uppenbarat, och ingenting är gömt som inte ska bli känt. Därför ska allt vad ni har sagt i mörkret höras i ljuset, och vad ni har viskat i örat inne i kammaren ska ropas ut på taken. Ja, ingenting är dolt som inte ska bli uppenbarat. Gud är ju inte bara helig, han är också allvetande, och det finns inget som är dolt för honom. Allt som du sagt och gjort, det kommer fram på den sista dagen. Ingenting är bortglömt eller undangömt. Och med det så ska du fram inför Gud på den yttersta dagen. I kapitlet innan så talade Jesus om att det inte bara är yttre ord och handlingar som detta gäller. Utan det gäller också det som finns i ditt sinne och i din vilja, men som inte syns för andra. Jesus talade till fariseerna, och han liknade dem vid bägare som man gör ren på och fin på utsidan, men som är fulla av orenhet inuti, på insidan. Så han liknade dem vid vitkalkade gravar som var vita och fina på utsidan, men inuti fyllda av de dödas ben. Jesus sa bland annat: ni är tionde till och med av kryddorna i er trädgård, men ni bryr er inte om rätten och kärleken till Gud. Det ena skulle ni göra utan att försumma det andra. Och det är lätt för oss att göra likadant som fariserna. Det kanske är särskilt lätt för barn som växer upp med föräldrar som vill lära sina barn att göra rätt. Man får lära sig att sköta sig, och utsidan blir putsad. Och när man går till gudstjänst så är det lätt att lära sig att göra utsidan ren och sköta sig ganska bra. Och inte svära och inte uppföra sig illa. Men hur ser insidan ut? Om det är så att du sköter dig ganska bra men inte vill sätta Gud främst i hjärtat, om du inte vill avstå från egoism utan vill låta din egen vilja få fritt spelrum, då är det vad Jesus kallar hyckleri. Det är som en vitkalkad grav, men den är full med de dödas ben. Men ingenting är dolt som inte ska bli uppenbarat när vi till sist ska komma fram inför Gud. Texten fortsatte sen: var inte rädd för dem som dödar kroppen men sen inte kan göra något mer. Jag vill visa er vem ni ska frukta. Frukta honom som har makt att döda och sen kasta i henne. Ja, jag säger, honom ska ni frukta. Varför säger Jesus detta?
Om vem vi ska vara rädda för, vem vi ska frukta. Jo, han vill ju visa oss något som vi inte förstår av oss själva. Det är mot vår natur, hur vi själva tänker. Vi kan vara rädda för många olika saker. Någon är rädd för spindlar, någon är rädd för att göra bort sig. Någon är rädd för att bli skadad, för att bli sjuk, för att bli fattig, för att bli gammal. Man kan vara rädd för svåra sjukdomar, för cancer eller annat. Och så anpassar man sig efter det man är rädd för. Är man rädd för spindlar så ser man sig noga för när man går någonstans där det kan finnas spindlar. Är man rädd för cancer så solar man lite försiktigare. Man låter bli att äta vissa saker kanske. Men Jesus säger att det vi ska frukta, det är Gud som har makt att döda och sen kasta i Gehenna. Gehenna, det var en plats utanför Jerusalem. En sophög kan vi säga, de brände sopor. Allt som var dåligt och trasigt, som var odugligt, det kastades där och brändes upp. Det var ett otrevligt ställe där det pyrde och stank i allt skräpet som låg. Det är en förebild på vad som finns utanför detta livet efter döden. En plats där det som är orent och syndigt och förtappat slängs. Och då kallas det också för eldsjön. Det som inte kan ha gemenskap med en helig och fullkomlig Gud. Det som inte kan tåla och ha, som Gud inte kan tåla att ha i sin närhet, det kastas i Gehenna. Den eviga elden, den är beredd åt djävulen och hans änglar, står det. Det var inte menat för människor. De var ju skapade till gemenskap med Gud för att leva med honom. Men när människorna har gjort uppror så förkastas de från Guds ansikte. Men det som vi är rädda för och bekymrar oss över, det som vi fruktar här i livet, det har egentligen ingen större betydelse, som Jesus säger. Det vi tänker på och det vi är rädda för, det är det som vi ser i livet nu. Men det är förgängligt. Det kan i värsta fall ta våra liv, men det kan inte göra något mer. Var inte rädd för det som bara kan döda kroppen men inte göra något mer. Jag ska visa vem ni ska frukta. Den är den heliga guden, han som inte tål något ont och som har makten att döda och sen kasta i henne. Honom ska ni frukta. Vad är allt annat jämfört med det? Vad är olyckor och sjukdomar jämfört med att förkastas av Gud? I Lukas evangeliet 16 så berättar Jesus om Lazarus och den rike mannen. Jag ska läsa några verser där. Det var en rik man som klädde sig i purpur och fint linne och levde var dag i glädje och fest. Men vid hans port låg en fattig man som hette Lazarus, full av sår. Han längtade efter att få äta sin mätt på det som föll från den rike mannens bord. Ja, hundarna kom och slickade hans sår. Ja, när vi ser på de två så tycker vi att den rike mannen, han har det bra. Men det är synd om Lazarus. Vi ser till det jordiska. Och därför så tycker vi synd om Lazarus. Och vi tycker synd om honom för att vi är rädda för hans sjukdom och för hans fattigdom. När Lazarus sen dör och förs till platsen vid Abrahams sida, när han får komma till himlen, så blir det ju som en liten tröst, men det är ju ändå synd om honom. För vi tycker ändå att hans sjukdom och fattigdom är förfärlig. Men den rike mannen, han var i sin rikedom på väg till helvetet. Det har vi svårt att se och svårt att ta till oss. Han har det ju trevligt, han lever gott, han har det ju bra. Men nej, han har det ju inte bra. Han är på väg mot helvetet. Ser ni att vårt sinne är inriktat mot det jordiska och inte mot det eviga? Vi är rädda för allt möjligt. För sjukdom och fattigdom. Men vi är inte rädda för Gud och för syndens straff. Jesus vill med sina ord öppna våra ögon för vad vi egentligen skulle frukta när han säger: frukta honom som har makt att döda och sen kasta i henne.
Samtidigt som vi ska frukta Gud så visar Jesus hur nära Gud är var och en och vilken omsorg han har. Det är inte för att han är stor och mäktig och inte bryr sig om oss som vi ska frukta honom. Nej, Gud som är skaparen, han har omsorg om hela skapelsen. 5 sparvar säljs för några ören och Gud har inte glömt bort en enda av dem. Hur mycket mer har han inte omsorg om människan som är skapad till hans avbild? Till och med alla hårstrån på ert huvud räknade, står det. Ni är värda mycket mer än sparvarna. Och Guds förhållande till människan är helt annorlunda än förhållandet till djuren. När människan skapades till Guds avbild så var det för att leva i rättfärdighet och helighet på samma sätt som Gud och att ha gemenskap med honom. Men efter Adams fall så förlorade vi gemenskapen med Gud. På grund av synden kan vi inte längre umgås med en helig Gud. Det gäller för alla människor. Paulus skriver i Romarbrevet: ingen förståndig finns, ingen finns som söker Gud. De har ingen gudsfruktan inför sina ögon. Samtidigt som Gud är helig är han också full av kärlek och han har omsorg om oss. Det är inte så att han ibland är helig och ibland så är han kärleksfull. Nej, han är, som jag sa innan, han är hel. Han är alla sina egenskaper hela tiden. Han är alltid helig och alltid och samtidigt kärleksfull. Och han har omsorg om oss mer än vi kan förstå. Det visar sig i hur han handlar med människorna. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad med ett evigt liv. När vi fördöms av Guds helighet så måste han i sin kärlek själv ta straffet för att vinna tillbaka sin fallna skapelse. På det viset kan han rädda oss från Gehenna. I texten i Sefania stod det, jag ska läsa några verser där igen. Men jag ska lämna kvar i dig ett folk som är ödmjukt och svagt och de ska förtrösta på Herrens namn. Kvarlevan av Israel ska inte längre göra orätt, inte tala lögn och i deras mun ska inte finnas en falsk tunga. De ska finna föda och lägga sig ner utan att någon förskräcker dem. Jubla du, dotter Sion, höj glödgrop, du Israel. Var glad och fröjda dig av hela ditt hjärta, du dotter Jerusalem. Herren har tagit bort straffdomarna från dig. Han har röjt din fiende ur vägen. Herren Israels kung bor i dig. Du ska inte längre frukta något ont. På den dagen ska det sägas till Jerusalem: frukta inte Sion, låt inte dina händer falla. Herren din Gud bor i dig, en hjälte som frälsar. Ja, varför kunde de fröjda sig? Jo, för Herren hade tagit bort straffdomarna från dem. Herren Gud bor i dig, en hjälte som frälsar. Det är en annan som räddar dig. Gud själv vill rädda dig. Han som hade omsorg till och med om sparvarna, han vill frälsa dig från din synd. Be att han kommer och bor i dig. Be om att han kommer och tar bort din synd. Ja, Herre, vi ber, lär oss att frukta och älska dig av hela vårt hjärta, av hela vår själ, av allt vårt förstånd.